det kan bli mycket missförstånd mellan oss på socialtjänsten och familjerna vi möter i utredningar till exempel. Föräldrarna kommer till första mötet med oss med en rädsla för att socialtjänsten ska ta deras barn. Omhänderta ett barn eller fatta beslut om att ett barn inte ska bo hemma längre är ju en sån försvinnande liten del av det vi gör. Absolut, ja. På socialtjänsten. Vi har fått lite anonyma frågor som vi ska besvara. Okej. Som förälder så har man rätt att vara tydlig och sätta gränser mot sina barn. Men så länge man ser till att barnet växer upp i en god och trygg miljö. Alla barn har rätt till en god omsorg, att alla barn har rätt till en trygg uppväxt och att man inte kränker sina barn på något sätt eller gör dem illa. Det är svårt att vara förälder. Det är svårt, kan vara särskilt svårt om man kommer från ett annat land, ett annat sammanhang. Man har sina sätt, man är van med hur man uppfostrar sina barn och hur man ska vara eller hur man ska göra som förälder. Och det kanske är på ett annat sätt i Sverige. Vi har en tydlig lagstiftning om hur eller vad man får göra mot sina barn. Och det kan ju innebära att det är en svår omställning eller att det kan vara svårt att förstå vad som förväntas av mig eller hur jag ska göra annorlunda. Då behöver det vara lätt att få hjälp, mer kunskap och kännedom om hur samhället fungerar här, hur jag förväntas vara som förälder. Finns det saker som jag är van att göra som inte längre är okej? Att utvärdera en förälder betyder ju inom socialtjänsten att vi helt enkelt har en utredning. Att vi träffas och har samtal. Vi pratar med barn, vi pratar med föräldrar, vi pratar med andra viktiga personer runt barnet. Till exempel en lärare på skolan eller en granne, en mormor, någon som känner barnet väl. Så utreder vi ofta föräldrarnas förmåga att ta hand om sina barn. Vi vill till exempel kolla om föräldrarna kan ge god omsorg till sina barn. Om man klarar av att ge barnet bra vardagsrutiner. Har man koll på mat? Har man koll på sovrutiner? Skola? Är man engagerad i barnets skolgång? Vi vill att föräldrarna ska vara trygga vuxna för sina barn. Finnas där som känslomässigt stöd när det är jobbigt för barnet. Och vi vill att det ska vara en säker miljö för barnet att växa upp i. Utan våld och utan jobbiga konflikter som påverkar barnet negativt. Anledningen till att vi har rätt att göra det är att det är socialtjänstens uppdrag. Det är reglerat i lagstiftning som beskriver vad vi får göra, på vilket sätt vi får göra det och när vi har rätt att göra det. Jag brukar försöka tänka att alla familjer jag träffar, alla nya barn, alla ungdomar, alla föräldrar jag träffar, jag behöver gå in och träffa dem med nya ögon varje gång. Vad är det här för familj? Vad är det här för barn? Hur har just det här barnet det i sin familj? Jag behöver tänka på att inte gå in med några egna värderingar i det här, utan jag behöver lyssna, ställa frågor och ta reda på fakta om den här familjen. När vi arbetar med familjer så är vi väldigt sällan ensamma i det. Vi träffar familjer, oftast 2 handläggare. Vi har alltid arbetsledare på vår enhet.
Och när vi fattar beslut om insatser eller stöd till familjer så gör vi det tillsammans. När man arbetar med barn eller kommer i kontakt med barn på olika sätt i sitt arbete så är man skyldig att höra av sig till socialtjänsten genom en anmälan om oro. Om det är så att man är orolig för ett barn eller en ungdom. Man behöver inte ha bevis, man behöver inte ha en massa belägg för den oro man känner, utan det räcker med att är jag orolig så är jag skyldig att höra av mig till socialtjänsten. Att vi tar emot en anmälan om oro betyder inte per automatik att vi inleder en utredning på socialtjänsten gällande barnet. Utan det betyder är att vi tar en kontakt med familjen för att prata om den oron som har kommit in och för att kunna göra en bedömning om man behöver ha en kontakt med oss eller inte. För barn och ungdomar så finns det jättemycket frivilliga insatser att få. Man kan till exempel få kontaktperson om det är svårt att hitta kompisar eller komma ut på fritiden. Man kan få hjälp och stöd hemma om det är svårt i relationen med sina föräldrar eller om det är saker som behöver fungera bättre hemma för barnet. Och det finns mycket hjälp att få om man är på väg åt fel håll, att man är på väg in i kriminalitet eller har testat att använda alkohol och droger. Då finns det hjälp att få för det också. Nej, men jag tänker att det också kan vara viktigt att påminna både familjerna om, men oss själva också, om att de absolut flesta besluten som vi fattar och de bedömningar som vi gör handlar ju om hjälp och stöd till familjer som är frivilliga insatser och som familjen själva vill ha. Det är ju utifrån samtal med familjen, vad vi har pratat om, vad de själva har berättat att de behöver hjälp med. Och utifrån det fattar vi beslut om stödinsatser eller vad det nu är som behövs. Och det tycker jag riskerar att försvinna i det stora samtalet på sociala medier och nätet om att det vi gör är att vi tar eller kidnappar barn. Till att börja med så är det viktigt att veta att det är det sista steget. Vi måste alltid börja med att erbjuda frivilliga insatser, att jobba motiverande med familjer och ta emot stöd, att försöka vara tydliga med vad vi ser att barnet skulle behöva ha på ett annat sätt för att kunna fortsätta bo hemma med sina föräldrar. För vi vet att barn i de allra flesta fall kommer att må bäst om de får bo hemma med sina familjer. Men ibland är det ju så att vi tror att det kan vara skadligt för ett barn att fortsätta bo hemma. Och då är det en ganska lång process tills dess att beslutet fattas i domstol. Vi handläggare fattar beslut tillsammans med arbetsledare eller chef om att vi tror att det här barnet behöver skydd eller att barnet behöver insatser som föräldrarna eller vårdnadshavare, så den som är juridiskt ansvarig för barnet, tackar nej till. När vi har gjort den bedömningen så vänder vi oss till någonting som kallas för socialnämnden. Det är politiker som bestämmer och styr över vårt arbete på socialtjänsten. Om socialnämnden tycker samma sak så skickar de bedömningen till domstolen för att få den prövad. Det är alltså inte vi på socialtjänsten som fattar det slutgiltiga beslutet, utan det är domstolen. När socialtjänstens bedömning om att ett barn behöver omhändertas går vidare till domstol så har alltid föräldrarna rätt att få ett juridiskt ombud. Det betyder att man får kontakt med en person som stöttar föräldrarna i den här processen, som svarar på frågor och som hjälper till att få föräldrarnas röst hörd i domstolen. Precis som att barnet också får en egen person som hjälper dem i domstolen.
beslutet som domstolen sen fattar om ett barn ska vara omhändertaget eller inte, det går alltid att överklaga för föräldrarna. Föräldrar har alltid rätt att överklaga ett sådant beslut. I vissa fall så är det brådskande, alltså att situationen är akut för ett barn. Det kan till exempel handla om att vi bedömer att ett barn inte kan gå hem samma dag för att det har hänt någonting, eller för att barnet är rädd, eller att vi tror att det kan vara farligt för barnet att återvända hem. I de situationerna så behöver vi fatta ett brådskande beslut. Vi kan inte vänta på processen i socialnämnden och i domstolen innan barnet omhändertas. Och i de situationerna så kan ordförande i socialnämnden, den som bestämmer i socialnämnden, fatta ett akut beslut där ett barn omhändertas, och att vi sen på socialtjänsten får fortsätta jobba för att samla in så mycket information som möjligt för att veta om vi behöver ta det beslutet till domstol. Ett barn som behöver flytta ifrån sin hem och kanske bo i ett familjehem mår inte alltid bra. Det kan vara så att barnet har varit med om olika saker som gör att det behöver extra mycket uppmärksamhet och tid och trygghet för att kunna börja må bättre. Men det som är viktigt är ju att vi alltid följer barnet. Oavsett vilket beslut det är vi fattar så behöver vi följa upp att det blev rätt och att barnet börjar må bättre, att det blev bra, att det blev en bra lösning. Vi kan bara fatta beslut på den information som vi har. Det betyder att vi måste ha en fortsatt kontakt med barnet. Vi behöver följa barnet där det bor för att veta om det blev bra eller om vi behöver göra någonting annorlunda. Det är en sån väldigt stor variation i jobbet. Vi träffar många barn som också har det så bra hemma. Som kanske har varit med om svåra saker eller händelser i livet, i familjen som har varit tuffa. Men att de också har jättemycket starkt stöd av sina föräldrar, sina syskon, sina släktingar eller någon fröken på förskolan. Att vi får också så mycket positivt och också får möjlighet att jobba med familjer där det går jättebra. Vi vill göra så lite som möjligt för att familjer ska kunna fortsätta tuffa på sitt eget självständiga liv utan kontakt med socialtjänsten. Det är en väldigt svår fråga och det är många som har försökt förstå varför det är på det ena eller andra sättet. Det har gjorts studier som till exempel har visat att har man föräldrar som är födda i ett annat land och kommer till Sverige så är man mer negativt inställd till att ta emot frivilliga insatser från socialtjänsten. Och det kan ju handla om att man är rädd eller orolig, att man tycker att det är obehagligt med myndigheter, att man inte riktigt vet vad det ena eller andra kommer att leda till. Det som sticker ut och det som är viktigt i de familjer där barn riskerar att omhändertas ofta handlar om saker som att man har en svårare ekonomisk situation, att man inte har så hög utbildningsnivå, inte är förankrad på arbetsmarknaden eller bor i bostadsområden som är väldigt utsatta. Om ett barn blir tvångsomhändertaget så beror det på hur barnet har det i sin uppväxtmiljö. Det beror inte på vilket land föräldrarna kommer ifrån eller vilken religion som familjen tror på. Utan det handlar om hur barnet har det, hur barnet växer upp. Jag tänker att det alltid är en utmaning att hitta sätt
att hitta rätt frågor som gör att vi blir tydliga för varann. Jag tänker att när du kommer till mig på jobbet så är det så självklart för dig hur ni lever och hur du gör. Men det kan vara svårt att prata om det. Det kan vara svårt att veta vad jag ska berätta. Och på samma sätt så kan det vara svårt för mig att veta exakt hur ska jag kunna få svar på de frågor jag har. Hur ska jag kunna göra så att du känner dig tillräckligt trygg för att kunna berätta om vissa saker för mig. Och sen tänker jag att det ofta så underlättar det ju inte om vi också behöver jobba med mellanhand. Och med det menar jag när vi behöver ha tolk med i rummet. Som vi naturligtvis behöver ha om vi inte pratar samma språk. Eller om du som privatperson behöver få möjlighet att berätta om det som är svårt eller jobbigt på olika sätt, så behöver du ha tillgång till ditt modersmål, ditt främsta språk, för att kunna dela det. Men eftersom jag inte kan samma språk som dig så är det också svårt för mig att veta exakt vad tolken översätter, på vilket sätt lägger de fram det, på vilket sätt översätts jag, tolkas jag med rätt ord eller är det så att det sägs på ett annorlunda sätt som kanske inte var meningen från mitt håll men som kanske landar hos dig på ett sätt som blir väldigt obekvämt eller konstigt på olika sätt. Det är någonting som vi behöver ha med oss hela tiden.